Martins fredagsmys, yeah! Hej, hej, hej och hjärtligt välkomna till Martins fredagsmys. Denna gången också. Idag kanske ni undrar vad jag har på mig. Det skulle jag undra om jag hade varit någon annan. Det är alltså så att vi håller på att spela in en film nu, som jag sa förra veckan. Och ja, här är vi. Ta en sväng around. Det är alltså inside location här. Ja, lite snabbare kan det. Det är inte så mycket intressant just nu. Men alltså det här är... och det är fantastiskt roligt. Lite varmt, men så är det. Har ni haft en bra vecka? Vilket väder, va? Vilket väder, va? Det är helt otroligt. Ja. Det är inte så mycket i veckan. Vi har jobbat lite på det här mötet som jag pratade om att vi skulle ha det här. Bestämma smart framtid, så att säga. Det gick väldigt bra och snart har vi en framtid bestämd. Det är väl det vi har gjort under veckan, så att säga. Helgen, idag, ja, som sagt, vi håller på att spela in film. Vi kommer alla på till sina natten kanske, det vet man inte. Men länge i alla fall. Imorgon blir det en liten tillställning på hemlig ort. Ovanligt. Ring oss, ni kanske får komma. Söndag blir det lite... Nu är det så här att vi håller ju på med det här nu, så vi har inte riktigt liksom hunnit att planera det här för det som vi sett tillräckligt bra. Men om ni... Jag vill veta lite... Vad ni har för älsklingsfärg vill jag veta nu. Ni skriver in vilken er favoritfärg är på kommentarerna. Så kommer ni, alltså ja, ni kommer ju märka varför jag vill veta er favoritfärg, så att säga. Så skriver en färg och så kommer ni få se det nästa fredag. Vad det händer om helt enkelt. Puss och hej så länge. Vänta lite, jag kom på en grej. Jag ska ju spela slut. Det är fest imorgon med. Martins fredagsmys, yeah.